Då var vi här igen. Står utanför guldgruvan, som den kallas. Nu när det ändå är slut så kan vi visa hemligheten, den stora, enorma hemligheten. Bärscontainern. Men det är ju tomt. Ja, men det har varit många julgaler nu. Men Pontus, en tom container på 40 fot. Ja. Hur kul är det? Ja, man kan fylla den med både det ena och det andra. Badbollar. Kan man. Kan spänna en presssändning och så hälla motorolja. Så kan man fylla med mandariner. Mandariner kan man också göra, ja. Vad som helst. Eller flörtkulor. Ja, flörtkulor, då blir det många flörtkulor. Sockerplast. Sockerplast är faktiskt en bra grej sådär, för då halkar man inte i alla fall på scenen. Det finns i alla fall sopor där. Förutom... Förutom Jakob då, så finns det fler sopor här. så att säga. Och när inte Jakob är Jakob, då agerar han sopa. Men jag, alltså, nu hänger inte jag riktigt med. Jakob är alltså the typical trash bin, eller? Ja, men Jakob är ju inte... Han är inte som alla tror egentligen, för... Han extra knäcker ju ganska hårt då som sopa. Som inte ja. Sophämtare, som sopa bara. Och det är liksom sånt vi har hållit jag hänger faktiskt inte med alls här. För att om Jakob då är sopa, vilket jag har lite svårt att tro, men om Jakob då är sopa, då kommer alltså sophämtaren hem så här 8:00 måndag morgon med sopbilen. Ja. Och hämtar Jakob. Ja. Men mina mjölkförpackningar, vad tar de vägen då? Det kan jag inte tala om. Klassificerat, det är väldigt hemligt. Okej. Okay. Ja. Ja, jag finner det väldigt märkligt. Ja, men det är så. Det är sant, har jag sagt. Ja, har du sagt det? Har jag sagt. Nej, men alltså, jag tänker inte säga nej. Kom nu, Jakob, nu måste vi gå in och klä om. Ta med Jakob in här nu. Ja. Kan jag ta med Jakob? Ja, ta med Jakob in här. Hej då, nu ska vi in och gigga. Ja, vi ses vid gig då. Vilken tid är det gig? 12, säger han. Okej. Okay. Ja, jag kommer sen då. Jajamän. Hej.